Vad är då SQ-modellen? Jo, SQ står för Sales Quotient. Vi känner till begrepp som IQ, EQ, men där SQ är ett mått på hur väl ett företag arbetar med sin försäljning. Och jag har sedan jag började med försäljning i mitten på 90-talet så har jag varit intresserad av försäljningsarbete och också väldigt intresserad av att ta reda på vilka faktorer som gör att vissa företag lyckas bättre med sin försäljning än andra, trots att man har ungefär samma förutsättningar. Och i början av 2017, eller sen 2017 ska jag säga, så har jag lite mer kontinuerligt studerat, analyserat och utvärderat både de projekt där jag själv har varit inblandad eller de företag jag har arbetat för eller varit delägare i, men också externa företag där jag kanske har varit som konsult under korta perioder, eller bara haft möjlighet att studera försäljningsarbetet hos de företagen och också sett då vad det är som har gjort att det har blivit framgångsrikt och vad som har gjort att det har blivit mindre framgångsrikt. Och när jag har gjort det här så har jag varit noggrann med att ha en akademisk infallsvinkel på det här, ett förhållningssätt. Eftersom för mig så är det givet att försäljning är precis lika akademisk som till exempel marknadsföring, ekonomi eller ledarskap eller vad vi nu stöter på i vårt företagande. Och sen juli 2020 så har jag på heltid ägnat mig åt SQ-modellen och de här studierna och analyserna för att hitta vilka faktorer då som gör att ett företag blir mer framgångsrikt än ett annat avseende sitt försäljningsarbete. Och det jag ganska tidigt kom fram till och så, det är att vi har olika typer av drivkrafter som gör att försäljningen blir mer eller mindre framgångsrik. Och de kan man dela upp i två grupper. Den ena är inre drivkrafter och det kommer jag återkomma till. Den andra gruppen är de yttre drivkrafterna. Och de yttre drivkrafterna, det är sådana som vi inte direkt kan påverka utan vi som företag måste anpassa oss efter och hantera på bästa sätt. Det kan handla om marknadsstrukturer, det kan vara politiska beslut, det kan vara legala ändringar och så vidare. Det måste vi leva med, men i de flesta fall så kan vi inte styra dem överhuvudtaget. Medan de inre drivkrafterna är det som är absolut viktigast för om ett företag ska lyckas med sitt försäljningsarbete. De inre drivkrafterna, det är struktur, det är kompetens, det är exekverande, det är erbjudande, det är information, kommunikation och det är motivation. Och de här 7 drivkrafterna, när vi arbetar med dem på rätt sätt, då kommer vi också uppnå ett optimalt försäljningsresultat. Så egentligen kan man väl säga att SQ-modellen, det är en arbetsmetodik som ger ett optimerat försäljningsarbete. Det är alltså det mest optimala sättet att jobba med sin försäljning.